Ni tittar just nu på den 564 upplagan utav Landet runt, och då räknat sedan starten den 26 september 1988. Och det inslag ni just nu såg, det var det 5543 i raden. För mig personligen så är det här den sista upplagan som jag har sammanställt och producerar. Visserligen ska jag göra en årskrönika sedan den 1 januari, men den ligger liksom lite på sidan om. Hur startade det här egentligen 1988? Ja, Olof Hansson var TV2-chef på den här tiden. Jag träffade honom för några dagar sedan, och om starten berättar han så här. Ja, idén var väl inte alldeles ny när vi startade Sverigekanalen, eller Bonnakanalen som det hette i mitten på 80-talet. Men orsaken till att den kom upp var i första hand ekonomisk. Vi tyckte att det är ett ganska stort slöseri att så mycket intressanta och bra nyheter som har intresse för hela landet bara sänds över distrikten, eller ja, de olika distrikten. Vi var helt övertygade om att det skulle bli en framgång om vi kunde sända de bästa distriktsnyheterna en gång i veckan i ett särskilt program, och det visade sig att så blev det. Det blev en framgång. Idén hade varit uppe tidigare? Ja, den hade varit uppe i olika sammanhang. Jag tror Malmö hade väl gjort ett försök till och med någon gång långt, långt tidigare. Men nu fanns förutsättningarna. Och ja, nu kunde vi genomföra det. Vi visste dessutom av erfarenhet att folk tittade på andra distriktsnyheter innan alla distrikt i Sverige hade fått sina egna regionala nyheter, så sändes ju regionala nyheter över gränserna, så att säga. Stockholm såg, som var sist i den här utbyggnaden, Stockholm såg ju nyheter från alla möjliga håll fram till 1986-87. Och vi kunde ju av publikmätningarna se att det var mycket stort intresse för den här typen av nyheter. Själv var jag väldigt tveksam till den här tiden, 18 och 15. Jag tror att det var en ganska bra tid, därför att det var ett program i samma stil som de program som varit framgångsrika på tidig tid. Det vill säga ett program som man kan komma till och gå ur, framförallt komma till. Det är ingen katastrof om man missar ett eller två inslag. Men däremot att köra en långfilm eller något sammanhang, en dokumentär vid den tiden, det är omöjligt. Många gånger i programsammanhang så ser man ju ett slut på någonting, men på Landet runt verkar det inte finnas något slut. Nej, det är väl bra det. Det visade sig att det var ett av de absolut hållbaraste, en av de mest hållbara idéerna vi hade. Det har ju pågått i en herrans massa år nu, och det är fortfarande lika populärt och lika viktigt. När projektet sjösattes så gick det ju ganska snabbt också. Ja, jag minns inte detaljerna nu, men vi fattade många väldigt raska beslut i den ledningsgrupp som då fanns. Den bestod av distriktscheferna och så en kanalchef och en planeringschef och några till. Och det var väldigt raska tag som togs. Inte bara när det gäller Landet runt. Men det tog väl bara, ja, du minns själv bättre, men det tog väl bara några veckor innan det var igång.